Det som är sticker ut och som många också redan har kommenterat, det är ju att det är en ganska återhållsam budget givet vad man då faktiskt gick till val på. Framförallt så handlar det ju om de här stora skattesänkningarna då som man ändå hade utlovat till väljarna. Och som också nämnde, och du själv nämnde här precis, att det här är ju någonting som Elisabeth Svantesson lyfter fram gång på gång nu, att det här är en budget som läggs i bistra tider och för bistra tider och så vidare. Så att man vill liksom mota Olle i grind här, mota kritiken i grind. Men samtidigt så är det ändå ganska stora utgifter på till exempel då den här sänkningen av dieselskatten då, som ligger på nästan 7 miljarder är det väl på den, 6,8 miljarder. Och samma sak med rättsväsendet som man ska satsa 5 miljarder på, och som vi också nu förstod att man lägger mer pengar på kommuner och regioner på då 6 miljarder. Så det är ju ändå en hel del liksom utgifter som man ändå fläskar på med här. Men inte riktigt de här som skulle gå till den stora breda massans hushåll. Och det är också som alla har pratat om nu. Det här är ju, och som Elisabeth Svantesson själv säger, en budget i en krisartad tid just med inflationen också som skenar. Och där man helt enkelt inte kan göra de här skattesänkningarna nu.